Det finns en dag då man kan andas ut. Man slipper chefens tjat och kommer hem till slut. Since I moved here, all I do is mys and mys. Yes, we do! Det är dags för fredagsmys. Om det så är det sista jag gör. Snart är det fredagsmys. Hoppas inte föräldrarna stör. Nu är det slut på veckan. Det är dags för fredagsmys.